Thank you.
Kondens. Inte något annat. Det är fysik. Ska vi se, jag kan ta en liten, ja, en liten hyllning till Frippe. Thank you.
i Småland hette den där låten. Och det var Frippes favoritmelodi. I alla fall en av dem. Absolut. Vad heter det med Göingeflickor? De var gott det där. Kanske. Ja, just. Delta Rhythm Blues Boys heter de. Som sagt, det är lite jobbigt här. I tuba är ju mest idrott. Kan man väl säga. Och lite musik då och då. Och jag försöker ju göra lite saker som man kanske inte ska göra på tuba. För det gör ont och är jobbigt. Men vad fasiken. Kämpa på. Trots att det är så fuktigt i Göteborg. Thank you.
liten vals som heter Mischa. Det kan vi gå tillägna den tyvärr ganska nyligt bortgångna Mischa Mengelberg, för den är skrivet till honom nämligen av Leo Kuipers, som var pianist i Willem Bruker kollektivs originalupplaga. Han var känd för han spelade väldigt mycket bara med två fingrar. De här två. Väldigt intensivt. Väldigt snabbt. Och så kunde han spela upp och ner. Och faktiskt spela. Jag såg honom i Umeå. Och låg han under flygen. Och spelade så här. Det är lite grann som heter han. Keith Emerson. Emerson Lake & Palmer. Han kunde också spela baklänges. Och stå på andra sidan orgeln och sånt. En liten vals i alla fall. Fotbolls-VM i Sydafrika för ett antal år sedan. Och då hette faktiskt matchbollen. Man har ju alltid en ny boll till varje VM sådär. Vad det kan vara för stor skillnad på bollarna. Men, och den hette Jabulani, den bollen. Och det har jag fått veta av Gilbert Matthews, en sydafrikansk trummis, att det betyder lek. Att jaga någon, att leka, att jaga. Och det här är en låt av Dollar Brand som heter just Jabulan. Mm.
Thank you.